Ja, just nu så håller vi på att riva ut lättväggar. Vi lättriver kort sagt i högdelen. De översta 6-7 våningsplanen. Så det vi ser runt omkring oss här, det är i princip det som blir kvar då till nästa etapp. Hur länge håller man på att riva invändigt? Invändigt kommer rivningsarbetena att pågå till någonstans i mars 2016. Så, men då kommer parallellt att börja bygga upp det invändiga. Stonkompletteringen då kommer påbörjas i december. Sånt. Finns det några speciella utmaningar inom det här projektet? Ja, det finns många utmaningar i projektet. Tiden är ju en stor utmaning för oss. Vi har ju en leveranstid, sluttid som är satt sedan länge då, så att, som vi jobbar mot. Men det ser vi som det är en stor utmaning. Sen har vi att det sitter kvar hyresgäster i huset, verksamheter då, som från planen från början så skulle det vara tomställt när vi började bygga här. Så att det blir en utmaning att hantera det under tiden förstås. Som alltid är pengar en utmaning att hålla budgeten och tidplanen och leverera rätt kvalitet utifrån det som är programskrivet. Ja, under rivningen kommer fortgå som sagt under sommaren, hösten, vintern. Under hösten så kommer monteras fasadställning och väderskydd på i stort sett hela sjukhuset för att förbereda för fönsterbyte som kommer framåt vintern då, och de takomläggningar som ska göras. Så det är väl det som sker härnäst. Sen i december så påbörjas, enligt planen, påbörjas zonkompletteringsentreprenaden i december. Då. Det vill säga uppbyggandet ifrån detta. Då. Och när ska allt det här vara färdigt? Allt ska vara färdigt i september 2017. Då ska vi lämna över till den kliniska driftsättningen sen då.